Ja, nästa sektion är V. Det är inte lätt att göra rätt när framtiden är i hamn. Så är livet för en civilingenjör som kämpar och sliter ibland. Vårt vapen sen är kunskapen, den trålar vi efter som få. För sen vi går ut i världen så är vi det som seglar ändå. Har någonting gått snett, måttats ut för brett eller saknas det kanske ett hörn? Det är då du ska stanna till och bara ringa civilingenjören. För vi vet hur och står på tur att härska i världens industri. Så vem är det på att ni kommer få se oss med i sinom tid? Sprit och vin och gin och vodka, öl, tequila, snaps, likör, whisky, brandy, jägermeister. Kom igen, häll upp och kör. Tar du ett glas vitt eller rött, ölen gör att man blir ganska trött. Kom med, ställ dig upp med oss och säg skål. Sprit och vin och gin och vodka, öl, tequila, snaps, likör, whisky, brandy, jägermeister. Kom igen, häll upp och kör. Om